Kanors. Idag ska vi hjälpa folk att se skillnaden mellan piratminneskort för Sony PlayStation Portable och originalkort. Många piratkort som säljs på eBay, Tradera, Blocket ser väldigt bra ut men kan orsaka problem i framtiden när man sitter och använder dem med tanke på att de tappar minnet, kan inte fyllas på lika mycket och helt enkelt kan förstöra din PSP om det är så att du har otur. Jag har fått tag på ett piratminneskort som är ett Sony High Speed-kort som ska gå i 80-80 i hastighet åt båda riktningarna, men det gör det ju inte. Det finns egentligen bara ett sätt att se skillnaden som är väldigt enkelt om man ska köpa en sån här ute på gatan utan någon knasig handlare. Och det ska jag visa nu. Det här är ett originalkort, ett SanDisk Ultra 2-kort på 4 gig. De här korten tycker jag är väldigt bra för de är dels billiga och sen håller de kvaliteten. När man stoppar in ett minneskort i en PSP så får man upp den nästan direkt längst ner på skärmen. Och när man trycker ner triangelknappen så får man upp en liten informationsruta. Och för att aktivera den så trycker man på kryss. Och sen kan man läsa information. Det här kortet är då 4 gig men den kommer upp som 3,904 megabyte, vilket är normalt. Det försvinner alltid lite grann emellan. Jag har ett ledigt utrymme på 651 megabyte för att jag har fyllt kortet med lite diverse program och musik och annat. Och längst ner är där vi ska kolla för att se om kortet är ett äkta eller inte. Eller kunna se skillnaden i alla fall. Det står Magic Gate Trademark Supported. Magic Gate är en krypteringsalgoritm som Sony har använt sig av även sedan PlayStation 2 släpptes på marknaden och deras minneskort kom ut. Vilket egentligen ska kunna hjälpa folk att föra över kopieringsskyddad information fram och tillbaka utan att det ska kunna spridas till andra. Ha nycklar för att kunna göra online-spel etc. etc. Nu har jag stoppat in piratkortet till min PSP. Går in under minneskort, trycker triangel, trycker kryss. Och här kan vi se att det är 1,939 megabyte stort. Jag har ett ledningsutrymme på 562 megabyte. Magic Gate-funktionen, unknown. Det är väldigt konstigt. För att när vi plockar ut de här korten som påstås vara originalkort och läser på utsidan så står det Magic Gate nere i hörnan att den ska ha support för det. Och alla Sonys kort har en Magic Gate-kryptering på sig. Så de där korten låter vi bli. Gör vi som så att vi skiter i att köpa såna här billiga kort utan lägger på ett par hundralappar extra och köper originalkort så sparar vi magsår, problem. Och är det någonting som skulle strula med kortet, den har sönder din PSP, så får du förmodligen ut en helt ny på garantin. Plus att du får ut ett helt nytt kort som fungerar efter att allting har åkt in på service. Så kör man med originaldelar, slipper man problem och slipper man besvär. Allt från mig.